när jag började spela i ÖFK så det fanns ingen riktig plan som vi hade som hemma. Visst, det var, vi hade hemmarenan på Håvallen. När jag hör någon prata jämska så är det ju en utmaning att förstå vad de säger. Men många kan fråga mig om jag är från Härjedalen. Liksom. När jag väl fick bollen, gör en fint, kommer runt och när jag väl skjuter den, då känns det som att det här är mål. Liksom. Vi brukar säga det att vi är först och främst så är vi människor som råkar vara fotbollsspelare. Vi är inte fotbollsspelare som råkar vara människor. Vilket vi tycker är väldigt viktigt. Jag heter Bobo Solander. Kilremslagret ska flytta. Men oroa dig inte. ÖFK ska visa vägen. Ja, vi måste ta om det här, för ni har inte tagit med vart jag ska.